tyckte att katten är en kram. Var han lite trött? Var katten är lite trött? Var katten är lite jag filmar. Det är några tassar. Har du en tassa? Har du några klor? Nej. Inga klor? Nej. Nej, den är bara trött. Jag kramar den. Kramar du den? Var han mjuk? Kan du klappa honom också? Ja. Där var en katt. Och där var en katt. Och där var en katt. Och en dom. Och där var en katt. Och där var en katt. En klocka. Ser du en klocka? Vad säger klockan då? Tycker du katten nu ska köra med bilen? Var katten trött? Jag gammal mål. Och jag är stor. Var det tigern som ska åka bilen då? Jag tror katten ramlar ner. Ser. Ramlar den ner? Ramlar den ner? Ja, ramlar katten ner. Ramlar katten ner? Ramlar den ner från filten? Vad du har filter? Liken bara borta.
skulle katten ha filter. Katinka vill inte ha någon filter. Katinka. Den vill inte. Tror du kanske skulle ha filter? Jag vet inte. Ja, nu är han under filten. Var är Precious? Var är Precious? Titt, titt. Var är Precious? Var är Precious? Titt, titt. Hon kan ha lite täcke. Hon har lite täcke. Hon har lite en bit ofta. Ska hon vara under filten? Nej, hon vill inte vara under filten. Den ska. Katinka vill ha under filten. Nej, hon vill inte heller vara under filten. Den är det. Vill han vara under filt? Så, så var den chansen. Nå, den gick det. Hej. Den gick det.